Tjena Sebbe, ska du spela en trudelutt? Va? Ja, ska vi köra lilla blinka lilla stjärna som vi håller på här hemma? Ja, tycker du den är bra? Ja. Har vi lite bakgrundsmusik? Nu får du spela. Blinka lilla stjärna, då får du sjunga med. Var du är. Vad duktig du är! Bravo! Vad duktig du var! Vad vill du spela något mer? Vad tycker du? Du får spela själv då. Ja. Rockstar! Ska vi tala om för världen? Det här tycker du är jättekul att sitta. Eller hur? Vad gör du?